Simning i öppet vatten är verkligen att vara nära naturen. Bättre än så här blir det inte. Man kan säga att det finns tre skillnader mellan att simma i bassäng och öppet vatten. Det är kallt, det är mörkt och det är trångt. Det här med att det är kallare i sjöarna, det kan man råda bot på med hjälp av en våtdräkt. Och alternativt att man kan köpa en våtdräktsmössa av neopren och ha under sin tävlingsmössa. Eftersom det är mörkt i vattnet så måste man ta ut riktningen, det vill säga vart ska man? Måste man göra över vattenytan. Och ett bra sätt är att kika upp lite grann. Försöka få fäste på någonting så man kan se vad det är. Ett träd, ett hus, en båt, någonting man kan sikta på. Men andas inte samtidigt. Då är det ganska lätt att man får en kallsup plus att man rubbar rytmen i simningen. Så navigera framåt, upp till nästippen. Andas och tidan istället. När man kommer till andning i frisim så kan man tänka på 5 stycken P. Det första P betyder pusta ut under vattnet. Det vill säga andas ut, koka kaffe, bubbla under vattnet så att det är klart när du vrider upp huvudet. Då ska du bara andas in. P nummer 2 är att huvudet eller hjässan ska peka framåt så stor del som möjligt av tiden. Man ska inte ha någon drakandning där, någon drakhals, utan det ska bara vridas runt den egna axeln. P nummer 3, och det är att huvudet kan röra sig i en gigantisk pennvässare. Det är ingen skön liknelse att tänka på. Men var kvar i pennvässaren istället för att böja och wobbla på huvudet. P nummer 4. Även om du vrider på huvudet så ska du inte vrida med kroppen så att du slutar som en papegojfisk här uppe. Då tappar man ofta ner axeln i vattnet och fördärvar sitt vattenläge. Utan istället vrid på huvudet när du behöver andas. P nummer 5 är att du vill ha en bra pace. Bara för att du andas så ska det inte ta längre tid mellan höger och vänster arm än när du inte andas. Då finns det en liten pacemaker, wetronom eller tempo trainer som man kan sätta in innanför badmössan. Då hör man när man ska lägga i handen. Men det här sker inte på 2 pass, 3 pass. Det kanske sker på en månad. Då kanske man får till det om man kör 3 pass i veckan. So you gotta practice. För att du ska glida lätt i vattnet så måste du ligga rätt i vattnet. Ett bra vattenläge, det kan man tänka sig huvud, höfter och hälar ska ligga ungefär samma horisontella nivå. Om man låter bli att svanka och försöker sträcka på sig lite grann som en tennsoldat, då brukar hållningen i simningen bli bra. Speciellt för Vansbrosimmet finns det några råd man kan ge en som gör det för första gången. För det första är starten av hävd en veritabel mellandagsred. Det är jättetrångt. Men nu har man från tävlingsledaren gjort en liten justering i år så att det blir lättare att starta. I alla fall är ambitionen det. Att disponera Vansbrosimningen är egentligen ganska lätt. De första 2 kilometerna i Vanån är medström. Och då vinner man på att ligga lite längre ut i fåran. Det går snabbast i mitten. Och då kan man även spara lite kraft till den sista motströmskilometern. När man simmar in i Västerdalälven så bör man ligga tajtare längs sidan, precis vid bryggarna. Då har man disponerat sitt lopp bra. De allra flesta som simmar Vansbrosimmet nu för tiden simmar med en våtdräkt. Den här dräkten är ett exempel på en dräkt som passar bra om man ska köra frisim. Det är gummi även i benen så det lyfter lite grann i benpartiet så man har inga problem med vattenläget. Ska man simma bröstsim då finns det andra dräkter som är lite mer genomsläppliga vatten. Ja, nu när jag ska ta på mig dräkten då tar jag av med min klocka. För vi vill vara rädda om gummit. Och så behåller jag mina strumpor av samma anledning. Glöm inte heller att ha badbyxor under.
Det är annars lätt att glömma när man tar av sig dräkten. Då kanske man står mitt i en folkmassa med rumpan bar. Viktigaste delen är att man får upp den över höfterna. Detta för att axlarna ska fortsätta vara flexibla. Ärmarna är väldigt tunna, så där får man vara lite försiktig så man inte sliter sönder dräkten. Jag väljer en röd badmössa så att man syns för eventuella båtar. Jag tar ett par spegelglasögon eftersom det är soligt idag. Och sen har jag min klocka så jag vet hur länge jag har varit ute. Och då är man ju klar.